Du har kanske hittat en fin resurs som du vill göra en videoguide om. Men hur ska du gå tillväga? Sök upp Screen Custom-matic. Du kan skapa ett konto om du vill, men det är inte nödvändigt. Klicka på Start recording. Det är möjligt att du måste uppdatera Java och ladda ner applikationen, men det tar bara en liten stund. Här kan du välja att banda in enbart datorskärmen, men du kan också använda dig av webbkameran om du vill. Maxgränsen är 15 minuter. Vill du ha längre tid så kan du uppgradera för $15 per år. För att använda det, klicka på Record. Och då inbandningen är igång så kan du starta det du vill banda. Och ifall du vill flytta på ramen, ta en annan del av bilden, så är det möjligt. Och då du är klar så trycker du på pausknappen. Om du inte är nöjd kan du slänga och banda in en ny. I annat fall väljer du Done. Här kan du välja att spara som en fil eller ladda upp direkt till YouTube. Har du betalat $15 årsavgiften har du också det här som alternativ. Vi sparar det som en videofil. Och efter det så ska jag gå till YouTube och där jag har ett konto. Jag väljer ladda upp. Jag hämtar filen som jag sparade alldeles nyss och laddar upp den. Och då inbandningen är igång så kan du starta det du vill banda. Och ifall du vill flytta på ramen, ta en annan del av bilden, så är det möjligt.